Ben de la cringe. Bu tutan ne diyor? Galgan çok tutu diye siz kralı yaptı kendi kısmına pörlüsa. Galaya! Anthony is la sike, gamer boy, cool boy, funny boy, ya lover boy. Ja mi ik scroll Anthony sa Facebook sidu, ja gatch la Anthony is all u lams, ni kula, godala, ja gatch mo Anthony is reacted asa. Mut niille kuusi näille. Oi jopa. Laita mä olen hänet niissä. Oh no. Mulla on. Tuntuu vähän kuin. Tuntuu vähän kuin. Tuntuu Mästa. Eli mästa. Makkar jorda lagus. Mun egentli in det är makkar då utom så där kallat. Mun är balus. Da här när da har du en pat. Mella dos octa stoerra niha kun mille ytsä sooma ja shabbat. Oi, onko niin teet? Alka iä heitä influencer. Influencer? Joo! Makkar sosiaala media ei kiva haton. Facebook, Snap, Instagram. Onlyfans, TikTok, YouTube. Makkar plattformas raaka ja huostajin brukar. Facebook. Hui soomat on taajat tänään mennessä. Mu Facebook! Ja. Så man. Hon jag kan där manna hur bors. Mon in jäkan. I jäk. Ski bara lägga. Fin kommentera min bars inlägg. Jag dem. Lävet on tällä slätt. Kan du få din å? Hur si kan du ha med så att kom bara knua det kamera ut väl. Mon jag hm. Ja. Släck hela sätta parra. Källa mon inbox just on. Det här är nog att kommentera när jag likar det. Må det är en man om inte det. De säger helt att jag är inbox i. Och det är när jag inte är en källa till att jag tjejde inlägg. Det är nog mycket många ska vara det. Må det är nog att gå och se att jag har en läk i Facebook. Dela oss. Kväck tillbaka om mangel. Just det sen. Det är också det som är liksom mot jag gör en källa. Det är kanske väl också att och kärlek att det är nog om namn där. Nej, jag ska ändå ta det. Jo, bonna challenge gick det igen i la på att det hits nej där. Man tar bara det. I det bara Chedli. Chedli. Jo. Jo, vi är. Måste ju hej starta. Vi tar med det så här panel. En lämon ju nu här igen en annan med då. Ja där är Charleston, där är Gwenkti-teamen med Angel. Vad ska man finna på nu? Då har han hoppat att ha lika större bokstav och Anke. Ja det! Vad är mobilnumret dit du på? What? Jag har sämre på Eiffel. Det är där man går till Desp. Ja. Jag kan leka med Oj! Baby Angel! Moon, ja. Equals vaimo. Kopiera det om du är singel. Mäkin singel, jag åtsås. Åtsås, aha. Ja, mun läkin liksom ofta nejti. Ja, mun hali läkin su. Maka checker i plik läkidus. Ka du? Ko du? Kem där? Alla pörre. No lä. Jag la på ahti min på att häntni. Jo. Tällä la alkan paro kuin min anna. Okei. Säller kakor plus odet jag tag i morgen. Vad fan? Jag är så kaffig. Jag hade bara att vara. Snart dra på jobb. Mun mojtan kostlä. Då lade uppe pjämmu kaféas. Om jag kommer rakin ofta burgra, jag är bara rinjärs. Det är samma burgra. Det är en singel. Sitter i bussen på väg till Kirkenäs. Må det är smiley lyft. Kämpe morsom helg. Kirkenäs. Där har du vilken dagbok om man idag är lätt i den rapan. Men jag lär mig ravas mot att jag lär mig ner kik. Så jag åker till att gilla in gärtan. Det har lär mig alla gokspodd. Mesta manu. Det är ju om hon finns en släkt i min. Nu har jag gått en släkt i en del av en. Ka man ska göra nå? Jag ska göra lorra. Jag är still. Ka nu? Tjäder mig! Och satt den där cringe. Saga, jos mun syön dei, mä tän oon. Täällä on mun kaatjota mielakka, jag vill duokka. Kan man ska göra nu? Kan man ska göra nu? Täällä on vaikka. Kan man ska finna på? Det har du hui laittas. No. Hvis jag blir borte, vad ville du huskat mig för dagen? Täällä on vaikka tekkar. Kopier, liimin. Mutta jag har ju tänkt. No.
Det är ju också diabetesmos. Ja. Hotel Caesar. Crème de la crème. Munjakan mun muistan just det mig av den episodes. Det är många muistan. Mig dos. Mäin jakli. Mutta ehkä mä en mun indeede. Tällä tuus okta fuelekki kommenteerin. Mä oon russi. Kylt. Mä siihen mä oon helvi. Mä oon russi. No pa täällä. Mä ei tällä tuus. Tää kalavara ja Oj! Och det är Hotel Caesar istället när man säger Joula Boddu. Dumme telefon, ja. Och är det kryptisk? Dumme telefon. Ny telefon, vad är numret ditt? Det är nog dum telefon att du har en åda telefon. Båda mig med en källa på Facebook, men jag har sagt att det är en källa på Facebook. Den läcker källan den TV-rajtubirra. Hotel Caesar? Ja. Just man hade direkt den, direkt den. Sverre Hotel Caesar. Ja, det gillar ju favorit neftardopp. Det är inte så kust. Soma utan dagetan. Hui soma. Läkko aina den se... Hon har aina, mutta hon har aina den live. Hui, jag gör det. Ro deg ned nå, da. Helvete, har du ikke fortalt dette her før? Hvorfor skulle jeg sagt det før? Du, jeg har hatt sex med henne! Jeg har hatt sex med søsteren min! Skjønner du det? Ja, jeg er smertelig klar over det, og det skulle aldri ha skjedd. Vi skulle ha stoppet det. Ja. Men du hadde ikke behøvd å fare over alt som går i to sko heller, så hadde ikke det skjedd. Fy faen, så skylder du på meg, din jævla horebukk! 10 av 10 acting. Sett opp en lista, så jeg vet hvem jeg skal unngå! Du, nå er det nok. Det er det. Herregud. Det er din her. Fy faen! Der kom den egnen. Takk for at du kom. Hun er noe egnen der, Motto. Hun er mors til den scenen. Den fineste i hele verden. Det kommer du alltid til å være. Och det du återgår den där det är Jens August. Gärna låka. Men inte att det är saker att det är lätt. Näck dit du återgår. Saker där kan du spänta. Det finns det hela världen. Finns det hela världen. Du är inte fan min du. Daniela må äg. Det är min du. Varför ska du inte ställa dig att jag? Daniela må äg. Det är han. Vad heter du vår rovel? Palvelu. Helvet. Nego as. Donila mu äch. Telen. Ta hit du ta. Si. Oh my god. Oi venne. Mun täin houtal mun mu yhtelän. Mun löysin kalkas muistin hautaan. Mun saa mun seksa muoppään! Mun on bängin muoppää! Joo, mun teetän. Tän puus ja tän hiljus ei kalkan kiev, lis me kalkan pissi. Musta se on hiljus ei kalkan tuk tutis, jos kruvi yhäkki tinkis, missä pölsä. Pia muola siiva! Du pinto leefaan! Ja pia muola siiva, paikki sekka! Tällä tuo arvai. Tuo krokin listu ei mun teidän kiemoa kan ungo! Tällä tuo arvai. Kan leeje! Tack för att du kom till mig. Det ska vara duktig med repliken. Jag stod på båten med oss. Då kämpar vi oss alldeles med oss. Jag nog var all hjärt. Ett knytt. Och alla på ädre måste gå ut zoomest dit. Mun in gula den. Det kan... Ja. Nä. Take. Kolma. Kött! Hoi på ädre, Antonellis. Åh. Och det är väl...
Ja, enet. Takk. Ja, ja, Anna, veldig bra spill, men du har en arbeidsoppgave. Du er død, så du ligger helt i ro. Take Nelly. Muy buena, Nels. Kiitos, kutsu tämä sitten. Fuera de Neyes, tämä meidän huopasun on tunnia Bures. Eli suomalainen jensykyst. Mutta lei suoma. Just tuossa katsotaan. Ante Neesi, Joon Liida ja Munje. Sällis kommentaara. Tällä minä köyrä kanssa ottaa smava. Du kan hei. Aade bra. Aade bra. My god.